Det blir 200 kronor då. Ja, tyvärr. Du har inte den summan tyvärr. No money. I'm sorry. Jag hjälper nästa. Ja, jag. 500 rams emergency. Yeah. My boy, my son, alone here i Sverige. Familj Chile. Vad är klockan? Stänger om 3 minuter nu. No entiendo nada. Ja. Necesito llamar a mi padre, mi hijo que está solo aquí en Suecia, sin nadie más. Ja, så kan jag hjälpa nästa. 500 gram söttfärs. Ja. Jo, mutta kun sinulla oli rahaa sillä kortilla, niin et rauhoitunut hyvä ihminen. Pierda! No comprende. No hay nadie que comprenda. Emergency! Okej. Okay. Så. 500 gram söttfärs. Potatis. My son is alone. Ja, och mina 3 barn kommer äntligen till besökslägenheten till mig och jag måste kunna laga mat till dem. Det är också emergency. Köttfärs. Potatismos, en paket, ketchup, vaniljsås.